Jag funderar på det här som står om Emmausvandrarna, har ni säkert känner ni ju till. Och jag tänkte på en liten del i den. Det står att när de väl fattade att det var Jesus, den uppståndne Jesus själv, som de just gått med och pratat med ungefär en timme eller två och haft på kvällsmat, så står det så här i Lukas 24, vers 28-33. De närmade sig byn dit de var på väg, och han verkar vilja gå vidare. Men de bad honom ivrigt, stanna kvar hos oss. Det är snart kväll och dagen går mot sitt slut. Då gick han in och stannade hos dem. Och när han låg till bords med dem tog han brödet, tackade Gud, bröt det och gav åt dem. Då öppnades deras ögon. Och de kände igen honom. Men han försvann ur deras åsyn. Gode Gud, hjälp oss att vi inte missar när du är hos oss, Jesus. Då sa de till varandra, brann inte våra hjärtan i oss när han talade med oss på vägen? Och det jag har tänkt på, när han öppnade skrifterna för oss. Det bröt upp i samma stund och återvände till Jerusalem, där de fann de 11 och de andra lärjungarna samlade. Det var alltså förståelsen av skriften. Inte upplevelsen av att de just har gått och pratat en eller två timmar med den uppståndne Jesus. Det var förståelsen av skriften som var det stora för dem. Som blev det viktiga för dem. Det var det starka intrycket av det här. Tänk dig själv, du har gått och pratat och samtalat med Jesus, han som du trodde var död, och så inser du, wow, han lever ju. Ändå så är det skriften som han berättar om som blir det stora för dig. Det säger mig att det är oerhört viktigt att vi ber Gud om att öppna ögonen, så att vi får öppna ögonen i skriften och genom skriften. Men för att det ska kunna ske så måste vi läsa den, eller hur? Det säger jag inte för att jag inte tror att du gör det. Men det är en förutsättning. Det är alltså inte en känslosvallande, extatisk känsla som är det viktigaste i Guds rike. Det är Guds egen skrift som vi ska förstå. Det är inte fel och ha känslor och känna Guds närvaro. Absolut inte. Men känner vi inte skriften, då blir det tunt. Nej, det är att få öppnade ögon som vi ska be om. Och sen står det att i samma stund så bröt det upp. För mig så blir det väldigt viktigt att de agerar med en gång. De fattade skriften och så gjorde de något. En förståelse av ordet gav dem direkt mod att agera. Omedelbart så gjorde de något. Ordet blev praktiskt för dem. Det här blir min lilla uppmaning till oss alla. Att läsa skriften och be Gud öppna den så jag förstår djupet, vidden, bredden och höjden av ditt ord för mitt liv och för det liv som jag lever, som du har gett mig. Som Ingulf Diesen sa en gång, en norsk predikant som var på Rymdskogen, tror jag. Ät mycket Guds ord så den heliga ande har något att ta fyr i, ta eld i. Annars blir det väldigt tomt om vi inte har Guds ord som fnöske. Som det bara, så en liten gnistra, alltså bara, så tänder det med en gång. Det var min lilla hälsning idag. Sök skriften och be Gud öppna den så jag förstår vad du vill.
Inte för att jag ska få en känslosvallande, extatisk upplevelse. Nej, för att jag ska förstå vem du är. Det var min hälsning.